han till slut hade 100 miljoner följare och gav honom ett skivkontrakt för samma bolag som bland annat The Beatles och Queen. Tungt. Låten har han skrivit tillsammans med Amy Wadge bland annat, som också skrev världshitten Thinking Out Loud till Ed Sheeran. Melodi nummer 22, Spaceman. Nu ska vi ge på Storbritanniens bidrag. Ja, United Kingdom. Mm. Jag känner också flygande i luften. Ja, måste jag nå? Fan, just din lilla böge. Det är sån jävla skägg du ska ha, en sån frisyr. Ja, du med. Nej. Jag har inte håret och jag har tagit. Eller? Åh, usch! Vadå, så jag raka av det? Så har du på. Nej. Skiljer från jag och du. Jag har inte varit blond naturlig, så det är du. Så naturligt också. Det är inte jag som har färgat. Jag sa, du har ju naturligt. Du har varit naturligt blond. Ja, och då passar det på dig. Astronaut. Yeah. Intressant, interesting clothing. Ja, det är fint. Ja. Jag sjunger om just klart månen, så hur ska det vara att vara himlen till månen där man... Eller, kallas galaxin eller... Det kan säga Mars. Galaxin. Ja, galaxin, det där du kan säga Mars. Allt. Space! Så det var en dröm såklart. Eller det finns något som är gjort. Visst var det inte så här man kan betala sig någonting? Nej. Det skulle vara fullboken på en gång. Se alla bönder där borta i mars. To space, so it's fantastic when he's singing about the space. So it's a very powerful voice from the United Kingdom, and a very, very catchy song, and very impressive with the music. So, yeah. Det går med väldigt fin färg, både tonarten och sen häftigt med grejerna på scenen. Det var väldigt, väldigt fint och väldigt, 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 väldigt vackert. Ja. Jag tycker det är lite mycket. Jag är lite mer för de där